There is this inextricable tie between culture, religion, mm-hmm. ethnicity, that most people don't fully understand, that is unique and, how can I say it, strong with Jews worldwide. There is, I used to say early on when I was a kid, I'd say when I was a young senator, I'd say if I were a Jew, I'd be a Zionist. I am a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist. Ja. Du får hålla taktpinnen helt enkelt. Ja. Så här, ja. Mm. Ja. Kära Conny, det var väl en blygsam start på den här veckan. Ja, det kan man säga. Men det hinner kanske hända mer på idag än vad det hann på hela förra veckan, inte vet jag liksom. Ja, det är fan inte helt omöjligt, konstigt nog. Nej, det drar på lite grann. Det är de tiderna. Mm. Och folkbildning blir lite mer avancerad nu. Den omfattar några fler dimensioner, och man kan väl säga så här att roten till det onda i Mellanöstern är någonting, det är en bok alltså skriven av en Ingmar Carlsson. Det står här i bokhyllan faktiskt, han skriver två böcker och en annan. Ja. Och det är ju mycket speciellt det här med Sykes-Picot-doktrinen och Balfour-deklarationen och det här med att den här Picot och han som låg bakom det armeniska folkmordet där, att han föredrog då härska genom söndring som metod och verktyg för Mellanöstern för att man skulle kunna exploatera det här. Och det är inte ens någon fråga om man gjorde det, utan det finns dokumenterat. Det är inte för diskussionen. De var lite rakare för 100 år sedan. Ja, de var väl inte lika rädda för så att säga kommunikationsflödesriktningen på horisontalplanet. Det var ju tämligen ofarligt då. Mm. Ja. Och det är ju, men det är ju någonting som nu mera är globalt alltså. Det hade ju liksom aldrig hänt att vi hade kommit i kontakt med amerikanerna i det här folkbildningsprojektet med några andra förutsättningar. Nej. Frågan är om ens du och jag hade kommit i kontakt med varandra. Ja, det är faktiskt internet. Snarare så alltså. Ja, men du bor ju fan på helt fel landet och sådär. Så det skulle jag inte påstå däremot, men det luktar inte fisk om oss i alla fall. Hela tiden. Det är några av kvinnorna kanske möjligen, men ja, sådär. Den var låg. Ja, det var den. Ja. Det är måndag idag, kära du. Och det är inte vilken jävla sketmåndag som helst alltså, utan det är den 9 oktober 2023. Och då börjar vi nya veckan då, som alltid med nya veckor, vi börjar med ett måndagsnys. Ja, vi behöver inte ens skratta åt eländet längre. Nej. Nu är det så eländigt. Så. Ja, faktiskt alltså. Nu... Ja, för hur det än är, här sitter vi kanske och raljerar och fler. Man ska ju en sak jävligt klart för sig, folk dör på riktigt. Gör de faktiskt. Allt är inte bara show, det tror jag inte. Nej, tror jag stämmer ganska bra alltså. Mm. Faktiskt. Jag tror att en hel del av det vi ser är ju verklighet. Och det måste nog tyvärr vara så för att kunna spela ut det här, för den här rötan, den är nog helt... Ja, den har ingen kunnat förutse helt enkelt, det är av naturliga skäl, eftersom de inte talar om att den existerar. Så det ligger ju liksom lite i sakens egen natur då, att det blir just på det där viset. Mm. Faktiskt. Och ja, det är ju en tragedi naturligtvis det här. Ja, alltid. Hela världen är lätt att se som en jävla tragedi. Ja, just nu är det så i alla fall. Men det är inte så varmt. Nej. Och det här som händer nu, det följer alltså en viss given spelordning för att det här ska kunna gå i varandra och exponera olika saker. Saker som kanske rör människor i Sverige eller berör människor i Sverige.
Och ligger det en tanke bakom det som sker ja. Idag så är det nog som du säger. Ja, ja och det kan ju vara liksom, det kan ju ha koppling eller bäring på snarare, eller koppling till då, kanske kärnan i den djupa staten. Kanske till. Kan det vara så alltså? Det är ju faktiskt som så här som jag konstaterade lite snabbt innan. Israel är ett av de få länder utanför Skandinavien där Wallenberg inte är ett helt okänt namn i det allmänna medvetandet. Nej, och det kan ju ha sina randiga och rutiga skäl alltså. Det kan inte ha några andra skäl faktiskt. inte om man lever under devisen verkar utan att synas, då verkar det nästan som att ja, då måste det väl vara det då. Ja, och vad sa Bibi? Ja, han sa ju faktiskt det. Det gjorde han. Jag sa att i Israel har vi aldrig haft någon demokrati överhuvudtaget. Det här har alltid den djupa staten bestämt. Det har ju i och för sig Bibi ljugit förr. Han är ju politiker och varit länge och så. Så är det ju va. Men... Ja, det, så är det i och för sig. Men andra sidan, när fan blir gammal så man läser Bibeln. Och Bibi är ju ganska gammal. Man kanske börjar prata sanning sen på slutet. Ja, det skulle och med kunna det vara sagt, så. Omvänt skulle sagt. Man kunna säga så här, Conny, om vi... skulle rigga det här så skulle vi väl ungefär som vi sa en gång om Lindsey Graham, så här, det vore väl helt jävla värdelöst att hamna i en rättegång med en där liksom som ska fråga saker, det kan man ju skita ja, i lika bra liksom. Jag vill inte att Lindsey ska fråga mig grejer som han redan vet svaret, för då kan jag inte ljuga. Nej men lite så va. Men Bibi kan man nog se som att han nog kan gå för att vara lite jugomanisk. Så där alltså. Han har varit tvungen helt enkelt. Ja, det har nog varit så. Och sen blev det ju sådär tokigt med telekominfrastrukturen i Israel. Det här BSEC, den här mutaffären och mot honom då. Och sen visade det sig att Hamas har Ericsson dem också. Inte hur han är alltså. Nej. Han har Ericsson. Ja. Mm. Och BSEC som mutar bibisar då eller sådär, ja, de köper kärnteknologin av Ericsson så att säga, det är inte så mycket, det är bara att titta i Harets, det kan man hitta där om man är osäker alltså. Ja, jag såg länkarna, de ligger faktiskt på bloggen. Ja, det där är lite undligt Conny, eller inte alls undligt egentligen då, men det är rätt givet, men ja. Ja. Det som är underligt är att folk fortfarande förstår så lite. Men det, ja, det är ju vår uppgift sådär. Och den kan vi ju säga, den har vi ju inte... Ja. Den har vi inte utfört klart än. Nej, så kan man ju säga. Den är inte helt fullödigt utförd. Nej, så kan inte jag säga, hela så. Vägen. Ja. Jag är inte dragen till sin yttersta potens. Och det som handlar... Det här handlar om alltså, det är att visa befolkningarna vad det är som händer och vad som ligger till grund för olika skeendens utveckling hela tiden. Ja, och det måste vara så, för om man inte gör så, hur ska folk kunna göra korrekta bedömningar och vidare agera? Då måste folk förstå det här med att de folkvalda, det är rena marionetter. Det är de här globalistföretagen som bestämmer och har bestämt sen då kolonialväldestiden och de här arméerna som de här ostindiska kompanierna hade. De var bra. De hade dubbelt så stora arméer som engelska staten. Ja, var det inte till och med engelska och franska staten ihop? Ja, det kan ha varit whatever liksom. Ja. Ja. Och det var alltså på höjden av Englands imperie. Ja. Ja. Och då hade alltså East India Company hade en dubbelt så stor armé än vad imperiet England. Undrar hur mycket Great Britain det fanns utan. Ja, det kan East man India fråga Company. Sig. Det kan man fråga sig. Drottningen får ringa direktören och fråga hur de skulle göra här egentligen. Och det där lever ju kvar lite grann med City of London. Det ja. Inte, ja, nu är ju kung Charles då, men han går inte in där och kungar så här. Nej. Ja, fan. Ja. Och
vi i Sverige då, som är världens mest Clintonsår och lojala land enligt hackad information från Open Society. Ja. Ja, Hillary Clinton, hon tycker att det är lite så där just nu, men Hillary, hon som alla de här framträdande figurerna, så det är ju tacknämligt att de säger som de säger för folkbildningen, ja. Om jag säger som så. Ja. Mm-hmm. För en gångs skull gör de fan med bra grejer, även om det ser jävla dåligt ut. Mm. Men, ja, för en gångs skull. Ja, men, och han där från Star Trek och Blixt Gordon där, slabb liksom. Schwammen, ja. Ja, jag är evigt tacksam för Klaus Schwammen. Och på tal om han, gick inte Putin ut häromdagen och sa att den jävla globalistterroristen, nu är hans dagar räknade. Han kallar honom inte ens för nazist. Kört för han ändå. Ja, jag vet inte, man får vara bra och god i skallen. För att, ja. Vi har varit inne på det förut. Skulle femte generationen verka utan att synas, föra fram en snubbe som Klaus Schwab för att införa sin hemliga agenda. Ja, under femte generationens krigföring också. Ja. Ja, det är ju fullt världskrig nu för de som inte har förstått det. Alltså. Men i det så inbegrips inte de här 5% reguljär militär verksamhet. Det är inte riktigt aktuell. Alltså. Det är därför vi inte vet riktigt hur ut, för att det blir ett negativt utfall i form av skador och lidande, det är helt säkert. Mm. Men det här med lidandet och rädslan och så här, det kan man ju så att säga administrera medialt. Så slipper man ju döda så många. Mm. Och det verkar ju väldigt konstigt att de inte har tänkt på det. Det tycker jag faktiskt man kan säga. Med andra ord, därför har de faktiskt tänkt på det. Ja, men så. Ja. Man kan ju säga så här att andra världskriget till exempel, och 60 miljoner döda, är ju rätt många alltså. Ja. Vi snackar ju inte de numerärerna i det här, alltså ändå har hållit på några år där, om vi tar Ukraina-frågan. Mm. Och de har ju mycket värre vapen idag. Ja, det har de alltså. Det har de. Ja. Konstigt alltså. Och ja. Det blir ju lite som en, vad ska jag säga, lite förutsägbart är det ju faktiskt. Det här med att Jordan Peterson ska då liksom omskolas alltså. Ja, det programmeras alltså. Det är väl lite grann 1984 över det där nästan. Något lite, ja. Kan de ha tänkt på det, tror du? En sån som Mark Levin eller Steve Mnuchin. Jag tror faktiskt de kan ha tänkt på det, ja. Ja. Nej, manusförfattarna och filmbranschmänniskorna. Och den här paniken som finns i den djupa staten, den finns nog inte riktigt högst upp nu. Allra högst upp, nej. De har gått igenom det stadiet. Ja, först så tog man då det här locket som jag pratat om då. Ja. Men det fick inte de under veta då. Nej, det är förtalt. Liksom hela de, ja, då insåg de sen, men då förstod de att det är inte läge att köra det neråt här i någon stor rom. För att sen börjar man ju göra det lite längre ner. Men då är ju så att säga själva maktkoncentrationen så eliminerad när det händer. Så att då är det ingen fara. Det är den spelstrategi man måste verka efter i det här läget. Och det är det man verkar efter också. Sen, sen beror det ju på om den djupa staten finns eller inte. Alltså. Det är ju den då. Ja. Men vi utgår från att den finns då, så... Ja, det är så man får göra, om möjligt. Och kan man här... inte göra så blir det nog inte möjligt att komma åt. Ja. Och människor börjar väl förstå någonstans då att det finns ju ett alternativ till det här. Alltså, de har inte riktigt klart för sig, särskilt många i alla fall, vad det är för någonting. Men att det inte behöver vara så här, det fattar nästan alla nu i alla fall. Det är någonting som är riktigt, riktigt fel här. Mm. Det är det faktiskt. Och som sagt, det här som tar oss mot det tredje världskriget, det måste ju heta så.
Och det pågår redan. Men, ja, ja, det, och sen måste man ju frågan då, är om det andra slutade egentligen, men av vad ja, det kan man säga. Men man får också dra det här då till att människor måste förstå, måste engageras känslomässigt i det här. Och då får man låta, så att säga, några av de här kulisserna leva lite för den sakens skull, för att utgöra exempel på vad som faktiskt är totalt orimligt. Ja, du får ju spela med det du har, det är klart. Liksom. Ja. Mm. Några andra alternativ ges ju inte. Ska man vända på de här känslogrundande värderingarna hos människor, ja, då måste man ju, så att säga, dra upp roten till det onda i ljuset av verkligheten. Mm. Det är ju liksom vad som, ja, igen, om inte folk ser verkligheten så rättvisande som möjligt, så kommer de att göra val efter, ja, det. De gör val efter hur de ser verkligheten, punkt slut. Ja. Och så är det väl för oss allihop. Mm. Ja. Och ju sämre verklighetsbeskrivning du har, desto sämre val du gör. Det är ju inte skit. Mm. Och den djupa staten vet att de har fått en hand avhuggen, så att säga, eller kanske båda, skulle man väl kunna säga, sina vita händer från det vita huset. Så att säga, man kan inte vinna presidentvalet 2024. Men för att göra det här trovärdigt då i någon form av folkbildningssyfte, engagera människor alltså, så måste man låta det här hotets skugga skymma solen. Det går inte annars. Det finns inga människor vid sina sunda vätskor som offrar livet för att få vara rik när man dör. Faktiskt. Det är det så. Ja. Faktiskt är det så. Ja. Och kärnvapen blir ingenting av, alltså i den meningen, om inte, ja, så att säga, optiskt då. Och frågan är de här effekterna, om vad det nu är för någonting med radioaktivitet och såna grejer. Det vet vi inte så mycket om faktiskt. Vi lär nog få reda på det. Det lär vi få alltså. Mm. Och det här med att släppa loss fotsoldaterna. Alltså infiltrerade gäng som Hamas är väl kanske ingen stor fråga, även om man firar det här för att ställa till bråk på gatorna i Sverige. Jag vet egentligen inte om Hamas, om man kan använda ordet infiltrerat. Utan nej. Det är ju skapat och så. Och det kan man ju säga så här, det är nog ingenting som är unikt för Hamas. Nej, ja. Man ville nog inte missa den grejen. Det är väl ungefär som internet, va? Man ville kanske inte ha något internet, men man insåg att det skulle komma ett i alla fall, va? Och att den här kinesen som gav bort telekominfrastrukturen verkar faktiskt att kanske ha tänkt till, tyvärr. Så där, det var en trist upptäckt. Det var en tråkig dag. Det var säkert en trist upptäckt, ja. När den insikten landade, ja, så dammade nog fan till där inne, det tror jag. Ja. Faktiskt. Och situationen i USA, det spelar ju som sagt ingen roll om det är Donald Trump som är president eller inte, som jag har sagt då egentligen. Det är liksom inte själva, det här är sakfrågorna, det här är människorna, det här är individen som vars utveckling leder till att samhället utvecklas. Det är det som är själva uppgiften, det är min uppgift, det är Connys uppgift, det är ända från vår nivå till Donald Trumps nivå, så är det som är uppgiften, det är folkbildning, det är upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning. Mm. Så är det. Och det roliga är när man stannar upp och bara funderar lite grann, så inser man också, men det har aldrig varit något annat. Nej, man frågar om vad fan det är du upplyser andra om. Ja. Upplyser gör du så fort du vaknar på morgonen. Ja. Så upplyser du världen om att här finns jag. Ja. Frågan är vem som noterar det bara. Mm. Men that's it. Du är en vandrande upplysning. Det är vi allihop. Ja. Frågan är vad fan vi upplyser om. Mm. Och vi kan börja med att upplysa oss själva. Det är en bra stor. Ja. Så det
ser väl ut som det vankas Jim Jordan då i alla fall, som vi hade väl hoppats. Men det kanske finns åklagare. Inte mig emot. Nej, visst. Absolut inte. Det är inte så. Nej, nej, för fan. Jag tror han kommer bli alldeles utmärkt. Ja, det är jag också helt säker på att han kommer. Jag är ganska övertygad om att oavsett om de petar in han i administrationen så blir det ganska utmärkt. Mm. Faktiskt. Ja, och innan vi vimsar på här nu då, så ska vi faktiskt säga tack för att ni existerar. Mm. Att ni gör vad ni gör. Att ni engagerar er för att utgöra den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är helt fantastiskt bra. Ja, det är det. För utan det så hade det varit mycket, mycket segare att hålla på. Så det är inte heller så skit. Det borde alla förstå faktiskt. Ja, men fantastiskt bra. Ni är helt underbara och fantastiska. Och det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, för att ni fördjupar er på karlnoga.se och för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja, och det är alltså inte bara i USA som den djupa staten är orolig och stressad inför framtiden. Det är på fler ställen alltså. Zelensky har ju klara problem nu, måste man väl ändå säga, med den här nedstängningen av kongressen, eller vad man ska säga. Ja, passivisen kan inte göra någonting helt plötsligt. Mm. Nej, det är ju nästan som ekonomi. Liksom. Ja, det är som det påverkar någonting, styr saker och ting nästan. Mm. Ja. Fördelar det finansiella stödet som du gillar så. Och man kan väl säga så här att det verkar ju märkligt nu när man har svart på vitt att man får begära ut underlagen på representanterna i kongressen när det gäller skattedeklarationer och så. Verkar inte det vara ett fint läge just nu när det ändå är lite nedstängt så där? Verkar inte det vara en bra tid för det? Frågan är, blir det en bättre tid någon gång, tror du? Nej, jag är inte säker på det. Jag tror de är utbegärda för det. Jag tror att utredningarna kan vara klara. Det är inte alls möjligt, ja. Det är inte det minsta omöjligt faktiskt. Nej, nej. Ja. Faktiskt. Det har ändå gått några år sedan nu som han satte under slipslinet på presidentposten. Mm. Och han som numera är mer känd för att slå och sparka på sina hundar än någonting annat. Ja, var inte populär innan, så lär det nog skjuta i höjden nu. Ja. Och det är som vi sa där, försvarslösa ger sig på dem. Det är, ja, det skapar ett medialt påslag och så att säga, en reflexiv kontrollreaktion alltså. Mm. Hur den vänder och vrider på, så 99,999% av mänskligheten är frisk nog för att reagera mot våld. Ja. Fråga. Så är det. Mm. Tack och lov. Mm. Ja, när han till och med är djurplågare, då har det nog gått för långt alltså. Ja, vad finns det kvar sen efter det? Ja, det vet jag inte. Ja, det är öppna våldtäkter på barn. Och. Ja. Men det får vi hoppas att vi slipper. Mm. Och det är så jävla. Ja, men den här konstiga Green... Vad heter det? Green New Deal, heter den så? Green New Deal, ja. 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 Nu var det hon... Curry heter hon efternamn, som kryddan ungefär. Mm. Curry. Uttalar de det. Ja. Mm. Där emeritusprofessor i grönologi då. Okej, det är klart det finns en sån. Det verkar liksom som det där håller på. Ja, det är inte en kollapsande sufflé, utan det är en brulépudding. Frågan är om det är implosion eller frågan är om det är implosion eller explosion. Jag vet inte. Ja, nästan alltså. Ja, faktiskt. Ja. Och Hunter Biden, ja. Han påstår att han har immunitet numera efter att ha gjort en uppgörelse angående det här vapenbrottscaset då. Ja. Okej. Han har köpt från. Ja. Det är inte helt säkert. Men han kanske blir benådad. Hur blir det med benådningen om Joe Biden inte är president förresten? Ja. Kan ju gå lite smått då kanske. Ja. Vi får se. Ja, konstigt. Ja. Och... Ja.
det här med migrationsrörelserna. Mm. Mm, konstigt. Vad är det för de människor som importeras egentligen när man tar in i länderna? Man har jävla bra fråga. Utan det är bara såna här raka, det är inte så mycket raka, kvinnor och barn. Nej, men det är flyktingar rakt av liksom som är. Det är inte så att man kommer på att man ska flytta på vissa människor och grupper för att gömma dem ifrån insyn i fråga om vad de sysselsätter sig med och ägnar sig åt. Kan det vara så? Kan det vara underrättelsetjänster som ligger bakom sånt? Utbildning av de här. Ja. Det kan ju vara så. Det kan vara så. Mm. Kanske vi redan har de här ukrainarna som jag har pratat om så många gånger. Mm. Kanske de redan är här. Det är inte möjligt. Nej. Det är ju inte det. Vi lär ju märka vilken. Det lär vi göra, ja. Konstigt det där. Faktiskt. Mycket märkligt alltså. Ja. Och alla de här vapnen som de använder i de här konflikterna, var kommer de ifrån, tror du? De kommer lite här och lite därifrån. Just nu är det naturligtvis, jag menar, mycket vapen som skickas i Ukraina. De har ju hamnat lite här och där, givetvis. Ja, vad tog de där vapnen? Vi var på det där tidigt, det här med vapen. Måste ha varit en vapenhandlare inblandad i det där. När de lämnade efter sina vapen där i Afghanistan. I Afghanistan, ja. Ja, just. Ja, jag tänkte komma dit också. Där har du också en rejäl vapen. Ja. Hög som nog har fått spridning. Nu visar det sig då att de här i händerna på det här Hamas. Mm, tänk alltså. Jag bara väntar på att det ska komma Robot 70 och allt vad det heter där nere. Mm. Carl Gustav. Ja, jag tänkte nog snarare på kanske den tidigare libanesiske premiärministern Hariri där. Hariri, ja. Han som den i andra sammanhang vapenförsäljande kronprinsessan Victoria. Mm. Ja. De är ju kompisar. Åkte ner och träffade där och hade någon party. Var det inte den vevan förresten Mohammed bin Salman bjöd andra människor på lyxhotell? Va? Ja, jo, det var ju det. Ritz Carlton, ja. Mm. Någon, hade inte de någon sån här rolig logga också resten? Jo, det har jag fan med det, faktiskt. Det var Ritz Carlton, eller vad var det? Ritz Carlton i Riyadh, ja. Mm. Okej, okay. Ja, men så var det ju en till också sån här vapenhandlarfigur. Var det inte det? Bortsett från Khashoggi. Nej, nej, han ringde på vi på. Ja, du menar Khashoggi. Ja, just det, precis. Det är måndag. Och alla dessa jävla namn liksom. Och de heter ju inte Andersson heller. Nej, för det är tur det, så skulle vi inte hålla isär dem alls. Det är bra att de fine, så är det också, olika man, saker faktiskt. Ja. Men de kunde heta lite lättare namn, tycker jag. Jaha, tyckte du det? Ja. Mm. Ja. Vapensmugglarsson eller sånt där liksom. Ja, men visst, det hade fan varit lite propronomen hade fan underlättat. Det hade jag gillat. Ja. Israel har förklarat krig mot Hamas alltså. Och det har man inte haft så här Jom Kippur-kriget 73. Mm. Och Antony Blinken säger att de här 6 miljarder man gav till Iran där inte går till Hamas. Ja. Men det är Iran och CIA som har uppmuntrat Hamas att attackera Israel. Och Iran har betalt Hamas. Ja. Mm. Och hur kommer det här egentligen? Är det så att man verkligen kontrollerar båda sidorna? Det här går bara ut på att hålla befolkningen upptagen med att det finns en ond sida som jävlas hela tiden. Och så får man internationellt hjälp och man misstänker inte att den här internationella hjälpen och de här humanitära människorna eller humanitära stormakten faktiskt är de som ligger bakom hela den här skiten till utveckling. Mm. Det har fungerat länge. Det kan man säga, ja. Men det verkar vara slut med det. Ja. Det verkar gå sämre i alla fall. Och det är mycket väsen om den här hangarfartygsgruppen som dyker upp då i... Det tror fan. Det är liksom men den var ju faktiskt redan där.
Så och det här med i dagens läge, var det ur Gerald Ford i all ära, var det en värdelös president, och undrar om det själva vapen eller plattformen som sådan också kanske är lite värdelös i och med att det är ju jättesvårt att försvara alltså. Och nu är man ju nere på med satellitövervakning. Man är ju nere där på, inte decimeter som det står nu överallt, det är centimeter alltså. Mm. Och det är värmekameror och hela middevitten alltså. Ja, fanns det badankar, var det någon som kallade dem? Ja, jag tror det. Ja. Just det, ja. Det är liksom rätt omodern grej liksom. Man kan väl säga att tekniken sprang ifrån den. Precis som tekniken sprang ifrån befästningar en gång i tiden. Ja, konstigt alltså. Mm. Det går aldrig bra för djupa staten mer. Det kan jag garantera faktiskt. Och det här rättssystemen som ska användas för att upprätthålla de här humanitära stormakterna, den västerländska demokratin. Det är lagsystem som är skapat för att hålla uppe det här jävla skitsystemet. Vad säger det om alla jurister som har hållit käften och först och främst tänkt på sina... Vill man vara artig så kan man ju säga att det säger att de har inte förstått så mycket. Det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Eller de har ett väldigt begränsat perspektiv, så skulle man också kunna säga. Ja, men så kan man säga. Snett. Och här hemma då, en sån som Anders Lindberg. Terrorn mot Israel visar avgrunden framför oss. Det, ja, men... Ja, men jag skrev det där, vilka jävla oss. Ja, mask, eller? Ja, men vadå? Det kanske är... Nej, det han kanske, har nog inte fel. Nej, men det kanske är... Vadå? Och om vi nu säger att den svenska befolkningen är så utvecklad som den är. Ja. Mm. Så här då. Och ur ett omvärldsperspektiv så är det liksom, det är en mikroskopisk utveckling alltså på det själsliga. Ja. Så. Inte överdrivet noterbar. Jo, faktiskt. Det här är speciellt nu. För nu kom det någonting idag. Det handlar om dammsugare. Ja, jag såg den. Ja. Ja. Nu skulle det dammsugas upp hela klotets elände. Och Anders, ja, vi har avgrunden framför oss. Ja, jag menar, tänk tanken, fasansfulla tanken, att Stalins gengångare går igen här nu. Va? Ja. Och börja vifta med jävla papper liksom, som man ska använda för utpressning. Mm. Ja? Och den stora humanitära stormaktshjälten alltså, Raoul Wallenberg, visar sig känna till vad släkten håller på med egentligen. Ja, det är bra nog. Ja, nej, det är ju som sagt, det är bara en arbetsrättning. På tal om ingenting, som när de håller på där nere nu med Iran och grejer. Så, gick det inte något Nobelpris till Iran, va? Också, för säkert skull. Ja, det så var det så ju. Var det också, ja. Men, och det var liksom någon viceordförande som var någon ordförande tidigare för samma gäng där på något vis. Alltså. Och ändå så står det Made in London. Om man lyfter på skägget på mullerna. Och innan det så var det ju Reza Pahlavi där och Sen har vi, och den är den här regionen, då har vi ju någonting då som heter kurder. Kurder är ju minst tre stycken grupperingar. De finns både i Iran och Irak och Turkiet. Och vad ska man säga? Ja, det hade varit bra om de kom överens insemellan först. Ja, alltså, men det är nog svårt eftersom metodvalet för att hantera den här typen av styrmekanismer och härska inom söndring, det är ju att alltid stödja den svagare parten, men bara så mycket att den aldrig vinner. Det här var bra om de insåg det. Ja. Alla tre parterna, de kurdiska.
Visst, jag förenklar mycket, det gör jag nu, men... Oh. Ja. Men det är ju ingen... Alltså, när du har en part, en djup part, som föredrar och härskar genom oss andra, alltså, då är det ingen slump att det ser ut som det gör där nere. Mm. Att du har en folkgrupp, eller hur man nu vill kalla det, som är uppdelad i tre länder, och det ligger där det ligger, liksom bara... Ja, ja. Är det skitsvårt att se? Det är, alltså, det är ju för fan bara att läsa historien bakåt. Ja, Palestinarörelsens okrönta drottning i landet har nu gjort återkomst på scenen. Och ja, hon är ju... Ja, hon har inte tappat humör, ser ut som. Faktiskt, det kan man inte påstå. Det är Nadja såklart, alltså. Mm. Ja, gör som jag när jag inte begriper något. Håll i den där fågeln som kallas för trut. Grad oktober. Hon tycker naturligtvis det är raj-raj nu när det börjar hända grejer där nere. Ja, ja, ja. Mm. Men hon är bättre än så. Alltså, hon vet vad som är vad i det här. Alltså. Mm. Men som sagt, de måste ju... Hon har mer koll än de flesta. Ja, de måste ju någonstans i det här ta tag i det här själva, liksom. Annars blir de ju offer för sig själva. Mm. Exakt så. Det är ju alltså som... det är samma där som det är här, som det blir överallt. Individer måste se sin egen del alltid. Ja. Oavsett liksom var på världen finnerna. Och den här, nu kommer vi till Katarina här nu då. Och vi behöver dammsuga vårt arma klot på elände, och det är liksom en liten essä eller ett kåseri det här. Och hon var alltså den som skrev den här artikeln om mig när jag hade en föreläsning på Alnön. Och ja, det var ju ett makalöst stycke alltså hon skrev där. Man kände ju någonstans, det här är ju liksom en, ja... Folk måste ju tro att jag är världens märkvärdigaste jävla, jag vet inte vad liksom. Ja. Och det var överdrift, fast det var ju dåligt allting då. Så, men alltså, det var ju lite så. Ja. Och nej, det var ju mycket märkligt alltså. Nu har hon skrivit en hel sån där, hon... Det var mycket svenskt. Ja, hon har någon förbläst för dammsugare, va? Och ja, som sagt, med avslutningen på det här... tänkte jag ta upp i alla fall då. Man kan få ett raseriutbrott för mindre, men det måste göras och vi behöver stå på. Städningen kan även få gestalta det tunga, jobbiga och skrämmande vi gemensamt ställs inför. För ur ett större perspektiv skulle vi behöva dammsuga det här klotet på en massa elände vi har omkring oss. Och hon kommer från Sundsvall och det borde hon veta alltså. Jaha, då är det bara städningen kvar, tänker jag. Om alla föroreningar, orättvisor och konflikter. Man kan få ett raseriutbrott för mindre, men det måste göras och vi behöver stå på. Bara maskineriet håller och vi når varje vrå. Och det är ju sant alltså. Ja. Men däremot så tror jag faktiskt, när det gäller Katarina, så började hon ju jobba 2000 redan på Sundsvalls tidning. Mm. Och det var ju i polisrapporterna därifrån redan 2005 som det framgick ganska tydligt om vad man höll på med på SKIF och så vidare. Och sen sedermera 2015 kommer det här där det framstår att hela kommunen vet om att han bygger då skidbyar och allt vad fan han höll på med liksom. Ja. Och den informationen gick ju även då till Sundsvalls tidning som olyckligtvis tappade bort den, så de kunde inte föra det vidare. Mm. Ja, men så man kan väl säga så här att det är ju inte alldeles osannolikt att Katarina har lite med sig i bagaget, eller i alla fall har så mycket med sig i bagaget så hon borde ha agerat annorlunda tidigare. Så tror jag det. Mm. Det faktiskt. Ja. Så här, vad man vill, hon är ändå svensk och kommer upp i en viss ålder och så har hon i det här systemet i det här landet. Då är det fan inte helt lätt att vara obefläckad om man säger så. Nej, faktiskt det alltså. Mm. Det där är lite speciellt alltså. Mm. Det var en märklig text, tyckte Madame Hammer där och då. Ja, det kan man säga alltså. Mm. Ja. Det är ju lite... Sådär. Nej, det är nog så att hon befinner sig på nattgammal is, alltså, som någon skriver alltså.
Det är inte alls möjligt. Det vågar jag nästan påstå sådär. Osett alltså. Mm. Ja, vad ska vi säga egentligen om den här roten till det onda? Vad ska jag säga om det? Mm. Ja, vi kan säga att i grund och botten så är det alltså filosofisk materialism. Mm. Och det ligger hos varje individ. Mm. Det kan vi säga. Det kan vi säga. Mm. Det här med att radikalisera eller göra extremism av religioner, det var ju också ett påfund som kom från liksom samma gäng alltså. Det verkar så, ja. När man tittar på historien, absolut. Mm. Det verkar så att CIA och Ron Paul och de har hjälpt till i det här, odlat det här med muslimska skolor och grejer. Mm. Konstigt. Så har vi såna i Sverige? Ja, en liten. Mm. Ja, de var ju, och han var väl det, han som Drottninggatan, inte bilen, eller inte lastbilen, utan den här sprängningen där. Var inte han kopplad till den här Luton-moskén? Så var det väl, om inte jag minns fel. Och Luton-moskén var i alla fall kopplad till BAE. Det var det. Just det, och BAE där, Oil for Arms, det var ju han, säkerhetschefen där med 9-11, här Bandar bin Sultan. Han satt på Ritz-Carlton han också. Det gjorde han. Som gäst hos Mohammed bin Salman. Ja, det är kristallkronorna. Mm. Men även fast det här ser ut att hänga ihop närmast. Så gör det inte det. Så gör det inte det. Finns det bara ser ut så, men det är inte så. Nej, det är på något annat sätt. Ja, faktiskt. Ja. Jaha. Ett sätt som inte hänger ihop i det på. Och Donald Trump, han tänker slå på en tennisserve. Mm. Ja. Det där är ju, ja, det är bra. To serve someone. Mm, så kan det vara. Så det är det dubbeltiden som räcker att blöda. Ja. Ja. Och det här med att gå igenom vad sionism är och sådär, alltså känns inte det som det var väl åtminstone över 10 år sedan? Jo, det var ett gäng år. Man kan väl säga, har man inte gjort det nu, då lägger du lite efter. Då bör man ta tag i det där. Alltså. Ja, faktiskt lite grann så. Det kan faktiskt. Och det här med den judiska diasporan, med judendom, då vill man ju inte liksom gå med på att det här är någon form av religion. Eller man vill gärna göra det, för om det vore en religion, då är det bara att byta åsikt från ena dagen till den andra. Ja. Och då blir ju hela liksom, caset blir löjligt. Ja, alltså religion, det är en trosfråga. Mm. Tror gör man individuellt. Det är ingen kollektiv. Även om du tror ihop med massa andra människor så tror vi inte. Mm. Och ingen tror exakt likadant om någonting. Ja. Nej, det är som tankegods, så det är helt förvånande att det fortfarande... Det var alltså det brittiska imperiet som Conny var inne på. Där utan något jävla Ostindisk kompani så blev det inget imperium, det är helt säkert. Ja, så är det alldeles säkert. Sådär. Och man sträckte sig ut i den judiska diasporan med förslag då för att skapa en judisk stat då. Och det gjorde man 1884 då, Berlinkonferensen, började man torgföra den här grejen. Redan då visste man ju grafiken. Ja, redan då visste man ju det. Alltså. Det var ju det som var så konstigt. Alltså. Då hade de kartlagt den regionen. Ja. Faktiskt alltså. Faktiskt. Cecil Rhodes. Sydafrika. Det beres diamanter. Ja. Det är konstigt alltså. Och sen, då i Sydafrika med i BRICS. Ja. Cecil Rhodes blev symbolen för brittisk girighet och öppen rasism i Sydafrika. Ja, han var ju ingen större människoälskare på det sättet. Ja, och han hängde ihop med Herzl. Mm, gjorde han. Mm. Faktiskt. Ja. Och det här gick egentligen tillbaks till långt tidigare då. Till 1500-talet faktiskt. Mm. Det var också
ostindiska kompanier som kom på att man måste ha någon form av fiskal ordning på de här kolonierna. Mm. Lagar och regler typ. Som gynnade det brittiska imperiet alltså. Men redan där skulle man kunna säga att det började. Det blev nog lite stökigt det där med han Gustav den andra Adolf trots allt alltså. Sen kan man säga att det bara gick ut för Storbritannien. Ja, så är det faktiskt. De är inget imperium idag. Och när de skaffade sig centralbank där, då heter Bank of England och det vet jag. Svårt om inte först. Nej. Om inte det vet du. Och grejer, och det var ju också för många herrans år sedan, det var en sån här, ja, jag hade läst någonstans, och det var en sån sak som fastnade innan jag började med de här grejerna. Så vet jag att den officiella historien var att det var Englands centralbank som var först i världen. Vilket var bullshit, har du visat sig på senare år. Det provades här först och så sket det sig och sen exporterade vi. Men skulle det pilotprojektet här? Ja. Makalöst. Märkligt alltså. Nej, men det är makalöst. Det där med Jordan Peterson vet jag inte. Det är ju... Han är bra kort sagt. Jag kan bara konstatera att Jordan Peterson är fan bra och han är värd att lyssna på. Ja. Det är inte ofta jag har hört han säga något. Nej, faktiskt inte. Alltså. Han växer med tiden helt enkelt. Han verkar utgöra en bärande del av den själsliga folkbildningen helt enkelt. Absolut att han gör. Definitivt. Och vi glömmer ju inte lille Maggot som tyckte att han kunde krypa tillbaka under en sten. Liksom. Vi har ju det plusset på honom att vi har ett språk. På det viset. Och det visar sig här nu att det är något visst med det här med språket alltså nu. Det tas upp i tidningarna nu. Av någon anledning. Det här med bildningen. Alltså, kanslisvenskan. Det är kul att det är det bildningen när det utförs med ord och inte bilder. Ord som skapar bilder. Var någonstans skapas de bilderna? Ja. Var någonstans kan det vara? Det här är jättesvåra frågor. Ja. Som sagt. Ja, det var en svunnen tid. Men minnena består i alla fall till delar. Och det här tycker jag är lite tjusigt faktiskt nu. Det är Dagens Nyheter idag. Och det finns två artiklar som är roliga och tänkvärda framförallt. Och det trodde jag väl aldrig att jag skulle sitta här och säga. Nej, och speciellt inte i sällskap av dig då vi... älskar bara att vara hånfulla, sarkastiska och allmänt dryga, va? Men det är det roligaste som finns. Det är därför jag håller på med det. Ja, men typ alltså. Ja, jag vill leta upp de människorna som man kan vara dryg mot utan att alla blir sura på. Ja, jag inleder så här. Jag har en svunnen tid med minnena består i alla fall till delar fast de börjar allt få en konstig anstrykning av bedräglighet. Flygvärdinnan i mittgången försöker le, men en blodåder i pannan pulserar vid den fina fogen mellan skallbenen. SAS-planet är en halvtimme försenat. I sätet framför ryter en morgonhärsken man att SAS är dyrare och sämre än lågprisbolagen. Man får inte ens kaffe längre. Vad är det som händer? Låt oss gå tillbaka. På 1930-talet var en lokal busstur ett exotiskt äventyr med en svensk näringslivstopp. Namn, Marcus Dodde Wallenberg, det här alltså. Fanns det Marcus Wallenberg då också? Ja. Det står inte att det är bridgepartner, men det är det alltså. Och statsministern, bridgepartnern Per Albin Hansson hade en gemensam plan. Det var nog den enda planen de hade ihop. Ja. Nej. Och här var det flygplan också. Ja, ett svenskt flygbolag som kunde korsa Atlanten garanterar statsmaktens diplomatiska förbindelser. Vänta nu här. Garantera statsmaktens diplomatiska måste vara värdefulla förbindelser där. Det var ju och bära svenska flaggan skulle den göra också. Ja.
Ja, stillsam patriotism med betoning på in i helvete stillsam, ingen alls iskall helt enkelt patriotism, utan det var, ja, vad ska man säga, det var hungrig globalism rakt igenom redan då alltså. Ja. Enligt Wallenberg var staten och kapitalets flygbolag nödvändigt för att ett land ska vara suveränt i den tekniska tidsåldern. Norge och Danmark behövdes för lönsamheten, och 3 år senare föddes SAS, Scandinavian Airlines System, ur någonting som heter ABA på den tiden då, som ja, var en familjen Danielsson i Östergötland. Och de där flög då Göring också efter första världskriget. Lustigt nog, så det sitter ihop liksom. Lustigt nog, ja. Tänka sig att det gjorde det. Det gör det, jättekonstigt. Ja. Och ja, Christian Dior gjorde uniformerna för flygvärdinnorna med återvärda ledigräcker på exotiska platser. Ja. Det gick inte att använda Hugo Boss, det var för tid. Nej, det var väl lite för dyrt. SAS-kaptenernas löner flödade och danska stjärndesignern Arne Jacobsen ritade hypmoderna SAS-hotell världen över när han inte inredde brutalt dyra säljkontor på bästa adresserna i världsmetropol, där vill säga. SAS skapade begreppet skandinavisk design. Svenska Bromma fick juvelen i kronan, huvudkontoret ritade och stjärnarkitekten Paul Hedqvist. Så kom fast SAS-festens klo, det var 80-tal. VD:n SAS, Janne Karlsson, var med i Sällskapsresan. Det står inte här, men det var, ja. Hur som helst, med rockstjärnestatus lät bygga ett nytt gigantiskt huvudkontor i Solna med 55 000 kvadratmeter kontorsyta. Ord som budgettak tycktes inte finnas. Systemet var inte skuldmättat. Precis. Flygbolagen var ju nationalsymboler, fritt svävande i blå för våra små kommunalgrå liv. Det gick bra så länge andra länders regeringar också skyddade sina nationalsymboler. Tänk bara på Air France, British Airways eller Alitalia. Sen kom den 11 september, klimatdebatt och flygskam. Men dessförinnan avreglering, global konkurrens och lågprisbolag. SAS vred sig i dödskamper. Kramper. Svenska skattemiljarder sköts in intravenöst år efter år i ett svart hål. Nu lämnar svenska staten ägandet i SAS. Av staten och kapitalet återstår blott kapitalet. Tillbaka till det försenade SAS-planet. Den morgonhärskne mannen ryter uppfordrande. Vad är det egentligen som händer? Han tycks verkligen mena frågan. Flygvärdinnans blodåder i pannan ser ut att spricka. I Dagens Nyheter alltså. Ja, alltså det är av staten och kapitalet återstår blott kapitalet. Jag tyckte jag läste häromdagen att de där aktierna var inte värda någonting längre. Och aktier var med kapital eller? Ja. Så. Ja. Ja. Men det var en artikel där. Ja, det var det här med språket. Och breven var försvunna i ett sekel innan en tung Hade de skickat dem till Sundsvallstidningen eller? Innan en tung näverkont landade på mitt halvgolv. Det är väl en bunt av något slag då. Hjärtslag, pirr i bröstet, doft av mättat hö och vanilj, tjocka brevsidor med träfibrer och ord i snirklig skrivstil. Känner du till masonitskivor? Det gamla bolaget Masonit AB låg i Västerbotten där jag växte upp. Breven utgjorde flitig korrespondens mellan bolagets chef i Västerbotten och ägaren i Stockholm, grosshandlaren Carl Wikström. Nyligen satt jag med Wikströms släkting. Vi stavade oss igenom den svårtydda handstilen från 1913 och blev golvade. Herregud, vilket språk, vilken pregnans alltså. Det jag är speciellt nöjd med Absolut. Alltså. Ett brev kunde inledas med jägmästaren, ja, herr VFR, ja, Ernberg, ja, jag vet inte. BB kommer i alla fall, det är bäste broder i alla fall. Jag vet faktiskt inte vad VFR är förkortning för, eller om det är något namn alltså. Jag vet inte. Ja. Erkännandet, mottagandet av ärade skrivelsen av den sjätte DS sände jag tillbaka. Efter en radda tjänsteärende formulerades avslutningen alltid likadant. Med vördsamma hälsningar till eder hustru förblir jag högaktningsfullt och vänskapsfullt Carl Wikström. Och då pratar vi här alltså om två medelålders jobbkompisar som ringde varandra dagligen och umgicks utanför jobbet. Alltså, nej men typ. Ja, breven är som som dagens jobbmejl, men uttryckta med en pregnant poesi
prosa tror jag borde vara bättre ord, men ja, i alla fall. Oh, men, som knottrar underarmarna och brevskrivarna behärskar kommatering och hövlighetsformler i konjunktiv som, på ett sätt som får tyska språket att framstå som lojt. Men herrarna hade fått universitetens dåtida duvningar i svenska, kanske någon invänder. Lugn. I sommar läste jag också tusentals föreningsprotokoll från 1930-talets småbyar i Ångermanland. Febriga 20-åriga kronotorpare och skogsarbetare som erövrade demokratin i myllrande nykterhetsloger, parti- och fackföreningar och konsumbutiker. Som 1936 i upptaktsmötet i Skogs- och flottningsarbetarförbund avdelning 759, Myckel Gensjö, upptog mötet till behandling hur stor avgift som lokalavdelningen. Ja, det är över demokratin på habil kanslisvenska utlärd av småskollärarinnan Astrid Gulliksson vid Holmsjö Degersjö ambulerande mindre sexåriga folkskola. Ett språk som kunde svinga dem till maktens högsta regionger. En gemensam bildning ägd av alla. Det är ju liksom där folkbildningen alltså. Blunda under 30 sekunder och tänk på dagens skola, jobbmail och, om du vågar, Facebookgrupper. Ja. Det är ju det där med bildningen alltså. Folkbildningen. Och utan ord, utan språk, då står sig folkbildningen där den står. Så om någon undrar varför jag har tjatat om Erik Welander i alla de här åren, så är det för att det har en viss betydelse. Mm. Och på tal om Erik Welander. Mm. De är ju där nere och rota 36. Vad gjorde Welander och Bagge och Holmström eller Holmberg? Holmberg. 44 var det. Ja, det var inte så att han inte rände runt på nazistmöten i Tyskland. Welander, alltså, det gjorde han absolut. Så. Mm. Men 44 införde han alltså tyska skolan i Stockholm med 4. Ja, det är så tjusigt så liknar fan ingenting. Ja, faktiskt. Och han är alltså då den enda professor vi har haft i det här landet i riktig svenska. Mm. Och vad fan är riktig svenska? Vem avgör det på vilken grund? Mm. Det kan man ju säga. Det kan man få. Adolf Lundin. Ja, Adolf. Det var Adolf, lustigt, jag har ett namn med Adolf. Namnet Adolf betyder sällan goda nyheter. Skriv en krönika i Sydsvenskan. Lustigt nog, det kommer som på ett pärlband här. Så. Ja, man behöver inte ens sitta och fylla i mellanlägen själv. Liksom. Det skulle fylla i sig inte, själv. Alltså. Det är inte mycket limmen behöver kasta in för att klistra upp grejerna. Ja, eller en historisk aspekt på det här i alla fall. Adolf Lüderitz var en affärsman från Bremen som 1883 fäste blicken på sydvästra Afrika och ett område till vilket inte många västerlänningar nått. Några år innan dess hade diamantfynd gjort i Sydafrika. Nu ville Adolf göra sin lycka på koppar, silver och guld västerut alltså. Och de här åren innan det där ja, de här diamanterna, det var De Beers diamanter och där dyker han Cecil Rhodes upp då. Så, ja, han skickade ett sändebud till det vi idag kallar Namibia för att förhandla med lokala ledare. Och förhandla står innan situationstecken, det är det bäst att tillägga. För det är förhandlingarna i slutet på 1800-talet i Afrika, var sjutton av år. Vad som följde var en gigantisk svindel. Tyskarna lyckades med pengar, gevär, alkohol och rena lögner skaffa sig den förmenta äganderätten till ett enormt område. Som i Norrland ungefär alltså? Ja, så skulle aldrig en svensk göra överhuvudtaget. Nej, men det var nog tyskar som var uppe här och gjorde det då. Ja, precis. Året därpå utropades tyska Sydvästafrika till ett protektorat. Två årtionden av ockupation och mördande. Senare var herrmännen redo då att sätta upp ursprungsbefolkningarna i koncentrationsläger, eller sätta in dem i koncentrationsläger. Ja, general Lothar von Trotha skrev i sin dagbok att det var dags att utplåna dessa unmänniskor. 1900-talets första folkmord tog död på 80% av
hererofolket och hälften av namafolket. Ett av koncentrationslägren byggdes på en ö i bukten som getts namnet Lydritsbukten. Lyder. Ja, och det här är ju liksom rena jävla... Ja. Ja. Afrikas historia under 1800- och 1900-talet var västlandet. Ja. Ja, bedrövligt. Ja, just det. Men ja. Å andra sidan, det är ju inget unikt. Så du fan går bort till Asien, Indien. Det är samma jävla vis överallt. Och Ostindiska kompaniet sedan deras dagar. Och före det mått så jävla mycket bättre heller. Men sedan Ostindiska kompaniets dagar. Man kan väl säga, vi är där vi är då. Ja, Adolf Lundin då, modern tid nu har, var en affärsman från Stockholm som 97 fäste blicken på just Sudan, alltså hans ledord löd No Guts No Glory, och Lundin Oil, numera Orrön Energi, det är de här som är stämda alltså. Mm. Köpte sig rätten att leta olja i en utfattig krigszon som kallas Block 5A. Så kom det sig att den sudanesiska regeringen gav ökända krigsherrar uppdraget att rensa området på rebeller och civila. En 9 mil lång väg, dödens väg, på vilka oljan skulle föras ut i världen, byggdes medan blodbadet pågick. Enligt människorättsgruppen dödades 12 000 människor medan 160 000 fördrevs alltså. Det hör man ju inte så mycket om då, naturligtvis. Nej, det hör man inte. Och förundersökningen mot Lundin Oil har pågått över 10 år. I september drämde åklagaren 80 000 sidor i bordet. Nu var det dags alltså. Ja, och sen får vi väl se. Men det är nog inte meningen att det här ska fortgå, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Och på tal om Sudan så visar det sig att svenska ambassaden där nere anlitar något säkerhetsföretag som är allmänt kända för att vara dåliga i svensk ord. Ja. Tänk alltså. Och Reine, han tycker Iran, Turkiet, Israel och Sverige, kurdiska rävar, Allah och Akbar. Och i Israel har de aldrig haft demokrati, för där har det alltid bara varit den djupa staten. We are saving Israel for last. Och sen kommer en sifferkombination där. 613, 193, alla vägar bär till. Ja. Mm. Jag förmodar att det hänvisar till en Q-post. Det kanske är liksom det numret. Men det verkar vara ett väldigt högt nummer för det, va? Ja, fan, jag vet inte fasen liksom vad numret kommer. Men hur som helst, det finns ju en sån där Q-post som säger att han spårar Israel till sist. Men det som är intressant, det är när man tittar på Israel, det var ju en snubbe då i historien som har gett namn åt landet. Så, men han hette något annat innan han hette Israel. Mm. Han hette Jakob. Mm. Ja. Ja. Det kanske kommer sist, vi får la se. Ja, det får vi göra. Faktiskt. Men jag är ganska övertygad om att nu när de drar igång här nere i Israel och så, vi är fan uppe på målrakan alltså. Det är vi. Så är det. Mm. Det är vi. Nu bryter det ordentligt, skulle jag vilja på. Ja. Jaha, och Hamas attacker firades i flera svenska städer. Ja. Jag vet inte vad... Det kanske var PKK som hjälpte till att organisera firandet. Ja, jag vet inte. Det verkar väl lite sådär... Ja, det verkar lite sådär over the top. Mm, faktiskt. Men det är ju det land vi är, och vi behöver den optik vi behöver. Ja. Israel står för inför ett existentiellt hot om Hezbollah går med i kriget, före detta säkerhetsrådgivare i Israel säger det alltså. Och det kan de säger man säga också att, ja, de säger också att gå Hezbollah med, så tänker ju inte USA backa. Nej, men vad säger den amerikanska befolkningen? Någonting har de väl att säga till dem ändå, va? Jag tror det. Inte minst i det landet faktiskt. Det är väl de få länder där befolkningen faktiskt har någonting. Ja. Det är, eller i alla fall en förkämpe. Ja. Ja, det är ju som sagt, det är ju spännande. Och det här med kärnvapen alltså, det finns ju alltså, ja. Den strategiska operativa nyttan, den användbarheten för det där. Den är noll, vad jag förstår.
Och så blir det naturligtvis, om nu militärens uppgift är att hålla territorium. Eller så, vad är det? Ett territorium som är helt radioaktivt nedsmittat. Vad fan är det något att hålla? Ja. Det behövs inte ens hålla. Ingen går dit sen. Nej. Och ändå finns de här jävla kärnvapnena. Trots att de inte har någon militär funktion. Det är konstigt. Ja, det är konstigt. Det är jättekonstigt. Jag tänkte man skulle ta av sig den här regnrocken, eller slängas under regnrocken när det kom radioaktivt nedfall. Ja, alltså första gången du berättade, jag hörde det, liksom, driver du med mig eller? Var det seriöst? Ja, ja, var det. Ja. Och då var extra glad över att jag inte varit så där militärt intresserad. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Jag måste erkänna, hade jag varit militär och kommit med sådana saker, jag hade nog faktiskt ifrågasatt det både högt och tydligt. Ja, faktiskt. Det fanns väl en anledning till att jag inte... Jag var väldigt klar tidigt i mitt liv att det här skulle inte jag in. Ja, men samtidigt är det ju det liksom att om man nu säger att militären är opolitisk och inte är korrumperad. Ja, det sa jag inte. Men jag det där var i 20-årsåldern, så 40 år senare så har jag en helt annan uppfattning om militären. Ja, alltså vad vi än säger, tycker och tänker, så är det så här, alltså, vi kommer behöva militär. Och jag är inte annat för att hantera hoten inifrån. Exakt så, ja. Det är ju de som måste hantera. Och dessutom, jag såg någon som uttryckte något helt, ja, jag vet inte vad jag ska ta vägen när de skriver så, alltså, men det var någon som uttryckte att militärer och vapen är onda. Ja, precis. Man liksom bara... Den såg jag också. Ursäkta mig, vad såg du? Ja. Militärer och vapen är onda. Nej, men jag, i det fallet så vill jag väl säga så här. Det var så in i helvete dumt skrivet så att... Ja. Så man tror inte det är sant. Man vill inte tro att det är sant. Att, man kan säga så. Det känns inte allvarligt menat om jag säger som så. Nej, men är det allvarligt dumt, menat alltså, så kan jag fan bara beklaga alltså. Ja, givetvis. Alltså, men det tror inte jag. Alltså, för det där är... Det är svårt att tro. Ja, ja, det är skitsvårt att tro det faktiskt. Faktiskt alltså. Ja. Ja. Det är så. Ja, det visar sig som sagt med tiden. Vi har väl kommit 8 poster av 240 ungefär. Ja, men det var här. Och har hållit på 1 och 10 liksom. Ja, det är alltid en nervösa skrattandet som tar tid. Ja, vad var det Joe Biden sa där? Om det inte fanns något Israel så hade vi varit tvungna att uppfinna. Det kan man säga om Sovjetunionen också. Jo. Man kan väl säga... Tänk att det var samma gäng där som gjorde revolutionen i Ryssland. Om nu modus operandi är att härska genom söndra, då kan man bara konstatera att det måste finnas minst 2 parter hela tiden. Det kan man konstatera faktiskt. Ja. Det är ganska snabbt och lätt att konstatera. Ja, faktiskt. De flesta borde åka på. Ja, som sagt, hur var det med Raoul Wallenberg och dokumentationen som Sovjetunionen hade och som skulle användas till att idka utpressning mot resten av den där familjen som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938? Ja. Men är det någon som på allvar tror att man kunde reformera det tyska banksystemet utan att ta hänsyn till, och den reformationen fick bestå då? När nazisterna kom till makten. Och dessutom var man med i den bolagssfär som finansierade nazisterna, Adolf Hitler. Hitlerprojektet hette det internt här. Ja, hur man än vänder och vrider på saker och ting så är det bara att konstatera att herr Hitler ägde ingen jävla krigsindustri. Nej, det gjorde han inte. Nej, gjorde han inte. Han ägde fan ingen bank heller. Nej. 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 Och faktum är att det gäller de flesta av dem här. Statsledarna genom tiderna som har krigat och hansar. De har sällan ägt de här företagen som förser dem med vapen eller de bankerna som rundar ekonomin för dem. Ja. Och då har vi inte ens kommit in på telekominfrastrukturen. Men du bara tittar, Sydamerika, alla militärdiktatorer på 70-talet.
Man kom aldrig på att de skulle kontrollera det här. Smarta det nog för att bli militärdiktatorer, men inte smarta nog. Tänk att inte i Mellanöstern har fattat det där att de har då Saudi Ericsson och Besek Ericsson och Hamas har Ericsson. Och... Irak och Ericsson. Ja. Det konstaterade de efter att de skulle sparka ut dem och sen dagen efter sånggransen. Ja. Och det var konstigt. Inte länge sedan. Konstigt. Ja, jättekonstigt. Men alla, de har missat det allihop för de är helt hjärndöda. De kan inte tänka där nere. De är nog kanske ryssar. Allihop egentligen. Ja. Maskerade sådana. Det var 70 000 amerikanska M4 verkar det som då. Som man lämnade kvar i Afghanistan. Ja. Det är ganska många sådana. Jo, och så var det säkert på kulor, det är de också. Ja. Och på tal om kul och ammunition, det är också någonting som alltid har... Alltid man har sett de här terroristerna, de åker runt och de firar och så. De skjuter sig in i helvete upp i luften. De måste ha jävligt gott om ammo. Ja. Det är inte så ont om det verkar som när de gör så. Nej, nej. Faktiskt. Nej. Ja. Och jag vet inte egentligen om det är någonting att... Som sagt, vi vet inte vad som händer nere i Mellanöstern. Och det är väl meningen att vi inte ska veta det och samtidigt... Ja, däremot vet vi vart det ska leda. Mm, det vet vi. Och det har vi sagt då vid en tid då där alla tittar på en som man var idiot när man hävdade att NATO skulle kollapsa tillika i EU och Israel i sin nuvarande form och tappning. Mm. Det kan man säga när man börjar hävda det då, ja, vid Syrienkriget eller tidigare då. Kanske till och med innan 2010, men då var det inte så många som var så intresserade av den typen av resonemang. Nej. Faktiskt. Det var faktiskt den typen av resonemang som fångade in mig. Ja, ja, men det så kan är det olika här i världen. Ja, det är ju det. Faktiskt, det är ju det. Och Borrell, han är ju, vet du, han är inte säker på att den amerikanska finansieringen för Ukraina fortsätter. Det är han visst, det. Han är helt säker på att han inte gör det. Ja, det är han. Så det är sitt bara. Oh. Han vet. Ja, det vet han. Det och han förstår nog att han befinner sig fan på fel sida av staketet också. Ja. Oh. Då får han hamna rätt i slutet. Oh. Nej, vi får se. Mm. Vi får se. Oh. Och han hoppas på att de ska slaska iväg 50 miljarder euro, 500 miljarder kronor. Mm. Alltså. 500 000 miljoner, men det är så många siffror, det är så många nollor. Ja. Det blir jävligt abstrakt helt enkelt när det kommer upp i någon. Ja. Men ja. Ja, det där men det är fan, det jag menar USA statsskulder på triljoner eller vad fan det är. Ja. Vilket jävla trams. Men det måste ju hanteras. Trams är det, men det måste hanteras. Mm. Konsekvenserna blir ju ganska så kännbara trots allt. Ja. Ja, det här är spännande tider skulle man kunna säga faktiskt. Sen har ju Anna Kammelin här postat ett gammalt mys. 3 år gammalt. Med en tidsarrivning, så jag har inte lyssnat på den om man kommer in här tydligen på 54 minuter. Man kan väl säga alltså, som sagt, jag har inte lyssnat på det själv. Men när du kan posta mys som är 3 år gamla, som är aktuella idag, men då har man varit hyfsat rätt på bollen helt enkelt. Ja, men så eller? Kanske. Ja, jag tror det. Det måste vara så. Men med det så här, jag har inte lyssnat på det. Du kanske säger något som är helt upp på väggarna, men då har faktiskt ett annat postat. Ja, då känner jag att om det är så hade någon sagt något. Ja, men lite så va. Mm. Då hade Anna postat det och sagt någonting. Så kan man säga. Så kan man säga. Eller så hade någon annan sagt något för länge sedan också då. Ja, faktiskt. Typ 5 minuter efter du postade. Ja, men lite så. Mm. Faktiskt. Mm. Ja. Och det är som sagt märkligt där nere då med Besek och de här grejerna. Ja, det är ju så är det inte det. Va? Ja, eller så är det ju inte det. Nej. Faktiskt. Ja. Det skulle ju kunna vara så att Bibbe har spelat dubbelt väldigt. Ja, väldigt, det ska man säga. Han kanske blir lite snig när hans brorsa gick och dog i Uganda. På ja, i den mintiden. Bykopningen. Ja. Just det. Jag tänkte, det ska ni få fan för. Ja.
Man vet ju inte. Nej, det gör man fan inte. Men det är bra att känna till sådana här saker. Ja. Att han har en bror till exempel, eller hade en bror som dog ett koppardrama med Uganda. Rök och speglar som vilseledningsstrategi heter den här, det där myset. Ja. Och ja, genast dyker upp såna här trollbottar. Ja, med telegram. Jag ser en sån jäkel så klickar jag alltid upp och så anmäler i Facebook. Och sen när man har gjort det klart stycken så kommer det upp blockera och så brukar jag blockera. Ja. Jävla trollkonto. Och jag vet inte, men jag har någon idé om att de tillräckligt många gör som Alam eller så kanske Facebook faktiskt gör något. Ja, jag vet inte faktiskt. Jag är inte riktigt säker på hur... Det här är ju kontrollerat av rätt sida nu. Hur vi behandlas för att nå optimal effekt kan man... Så är det också. Rättvisig kontroll. Ja, det kanske är, vi ska stå på vänt liksom. Vi ska stå klara i utgångsläge för UFA och utgångsläge för anfall. Och ja, beredda att slå mot och så vidare. Så där. Det är väl lite upplysa. Ja, precis. Alltså. Sådär. Ja, och det här med klimatförändringarna, det är ju väldigt speciellt alltså. Tjänstemän på Folkhälsomyndigheten vid tystnad som klimathotet, det är ju för jävla speciellt alltså. Det är det faktiskt. Dels är det jävla speciellt de med människors oro över det här. De är ju så uppskrämda så liknar ingenting. Det är ju hyfsat speciellt för någonting som du faktiskt inte behöver vara så. Men sen det mest speciella är då att de vill alltså lyfta detta. Men ledningen tillåter dem inte. Trots att vi vet att den stora grejen är ju klimatet här för att hålla folk distraherade och nu när terroristerna är borta och Donald Trump och. Så det är fan lite udda. Man kan väl säga att de anställda gör som de förväntas göra, kognitivt formaterade som de är, och ledningen stoppar det. Det är udda. Det är en vändning. Det är jävligt udda. Det är en vändning. Alltså, man blir ju lite bedrövad när man läser sånt här. Det är ju en anställd här då. Hon tvekar men tar mod till sig och författar ett mejl till 90 kollegor inklusive myndighetschefer. Ja. Jag har 2 barn, 6 och 4 år skriver hon och berättar om delaktighet. Jag är faktiskt skiträdd. Vi är på väg mot en 3-4 grads uppvärmning till sekelskiftet just nu. Det ser verkligen mörkt ut liksom. Hon gick inte ut med namn i alla fall. Nej, det inte. Men med det sagt också, nu vet vi ju inte hur, om det verkligen stämmer ens det, men med det sagt så här i alla fall, hon gör någonting. Hon känner det. Vad sa du? Ja, exakt. Ja, men just det att hon engagerar sig. Sen är problemformuleringen vad det är, men just, det spelar ingen roll om problemformuleringen är okej om inte engagemanget finns. Nej. Det är liksom det är ju det jag tänker på då, det är ju lite grann det här som vi vet inte hur många som dör egentligen. Det är väl bättre att säga att det dör många än att det dör många. Ja, det är väl bättre att de här säger nej nu, för alla har fattat att det där är en bluff. Det är nog inte så många egentligen som tror på det här med klimat. Nej, utan då får man ju liksom en omvänd effekt i det här på så, det här. Alltså, nu får det räcka med jävla dumheter alltså. Men samtidigt så det finns de som fortfarande tror på det. Jo, för fan. Jag har sådana i min ingifta släkt. Jaha, jag trodde du pratade nu ut och simma bland planktonen. Ja, det där är ju plankton. Jag har plankton i släkten också. Det har vi alla. Sverige är ju plankton. Ja. Men å andra sidan, plankton kan blomma. Ja. Och utveckling leder till blomning. Alltså, det ska det helst göra. Så ja. Ja. Jag vet inte. Folkhälsomyndigheten, ja. Klimatrelaterade hälsoförsämringar drabbar främst de mest sårbara. Kvinnor och barn, etniska minoriteter, fattiga, migranter eller fördrivna
fördrivna personer också. Ja. Och hundvalpar, va? Ja, ja, äldre befolkningar och det med underliggande hälsoproblem alltså. Och hundvalpar. Ja. Med stora bruna ögon. Ja, jag vet inte. Blinda kanske. Det brukar ju vara så. Ja. Ja. Ja, nej, jag vet inte faktiskt. Det är ju som sagt, det är ju hårfina skillnader och nyanserna nu, alltså när det måste brytas åt ett eller annat håll, va? Det här reflexiva kontrollmetoden som verktyg. Det är ju så. Och Erik Trump, han tycker Taiwan is next då. Och ja, nej. Det känns väl som att det ligger någonstans i. Och då kan man väl säga att vem vet alltså. Den amerikanska befolkningen kanske tycker det är bättre att någon annan tar hand om det där. Alltså Kamala ska nog inte vara överfällhavare, det verkar helt onödigt. Kamala ska nog inte vara någonting annat än ett varnande exempel. Nej. Och det här med att han nominerar Jim Jordan i det här läget. Får man inte lite in, och hans son då börjar snacka om att det är dags för Taiwan. Jag menar, känns inte det som det liksom är tajmat? Känns som det bullas upp för att det ska konvergera. Ja, lite, inte bara lite grann, utan det är väl ändå så att det är nästan svårt att se det som att det inte. Jag menar, då kanske man, om det blir krig, ja, det är nästan krig som det på finns allvar. Eller vad man ska säga. Ja, då har man ju så att säga, då kan ju ingen säga att det har med amerikansk inrikespolitik att göra, att man får en allvarlig utrikespolitisk situation. Men när högern i USA, neokongänget, de kan ju inte gärna säga nej till att Donald Trump blir wartime president. Nej. Och det verkar ju inte just vara så många andra heller som kan säga nej till det då, egentligen. Nej. Nej. Det har nog blivit så. Och det verkar väl som, det verkar vara en metod för att ena upp allihopa i det här. Och samtidigt få in militären genom befolkningens vilja, för det är väl ingen som har riktigt lust att sätta fotbollsväskan i händerna på underlivsporslin, att har de väl kanske inte den då, men den har inte den. Nej, men det är ju optiken i vad. Nej, vår så han eller Kamala ska ha tillgång till den där. Nej, men de ska inte ens ha en vass matkniv alltså. Ja, men lite grann så, ja. De ska, ja, och, de får faktiskt ha plastiskt. Och då får vi väl ändå säga, sätt ur det perspektivet, om vi säger som arbetshypotes här nu då, det här antagandet. Blev det just jävligt mycket bättre att det kommer ut att han sparkar på hundarna också? Han tappar, tappar det helt och börjar sparka på hunden liksom. Den där kärnvapenväskan han har där också. Att han inte slog hunden med den då. Nej, men, ja, du förstår liksom. Ja. Den typen av balanserat psyke kanske inte ska. Nej. Alltså, man kan ju säga med det sagt, kan man säga, när är det någonsin lämpligt att låta folk se att man sparkar på din hund? Nej, men det är ju det jag menar. Men visst, alltså, det blir ju en extra förstärkning. Ja, visst, givetvis. En människa, ja, exakt så. Det är det jag fiskar efter alltså. Åh, fan. Ja, det var inte för din skull. Jag ber om ursäkt, jag är lite måndagsdrug. Ja. Jag förstod inte. Det var inte för din skull, jag sa det så. Ja. Ja, och som sagt, Palestinanhängarna håller på här. Och ja, jag vet faktiskt inte. Ja. Som sagt, det är ju bättre att det skrivs i medierna och publiceras och det där skapar de känslomässiga reaktioner som det ska skapa, än att det sker i verkligheten, om man säger som så. Ja, tack. Och det är inte alldeles omöjligt att man faktiskt har kommit på det från den sida som planerar olika effekter eller
motverkansåtgärder. Man kan nog tänka sig att den sidan som gör det är ju intresserad av att hålla ner mänskliga förluster. Ja. Men ner till noll tror jag inte. Det har de nog insett också. Men... Nej, men det kommer inte gå. Men absolut, men hade jag suttit för att motverka detta så har jag absolut tagit hänsyn till. Mm. Jag vill ha så lite förluster i människoliv som möjligt. Men en sak som är ganska bra i det här, det är det här med deepfakes ju. Mm. För hur är det då egentligen? Ska CNN då, och om det nu man säger så då att de som motverkar djupa staten kör deepfakes för att nå de här effekterna hit och dit. Kanske tvingar till och med mediehusen att använda de här deepfakesen. Vem ska komma med motversionen liksom? Nej, det är inga som... Det är inte så där. Det är inte så farligt. Ja, det kan ju inte vara den sida som förespråkar konflikten i alla fall. Det verkar inte trovärdigt. De lär ju hålla käft helt enkelt. Ja, ja. Ja. Och vilka finns det kvar då? Vilka finns det kvar då? Ja. Mm. Ja. Och 35-åring från Strängnäs uppger hans nyckelroll då i Ravamajids kriminella nätverk. Han har tidigare varit involverad i omsorgsföretag som fakturerat kommuner på miljonbelopp för familjehemsplacerade ungdomar. Ingen rör Strängnäs. Ja. Nyckelperson i Foxtrot i härva med familjehem. Ja. Alltså. Ja, jätteoväntat helt enkelt. Ja, absolut. Att det är det. Skulle ha förgreningar både dit och när. Och Ekobrottsmyndigheten kontrar direkt med vi har placerat barn i händerna på kriminella. Ja. Mm. Jag vet inte vad man ska säga. Ja, man kan ju säga, fan vad konstigt när vi har en barnhandlare som statsminister. Det var jävligt. Ja, det är alltså någonstans måste liksom folk börja känna liksom att fan det där med barnhandlare. Det är liksom någon form av skylt egentligen alltså. Det är någon form av optik bakom det här. Och om man tänker sig att det är det han ska ha för sen. Då är det ju lätt att dra vissa ledningar i alla fall till att... Ja, det är nog rätt illa ställt här. Va? Nog. Mm. Det är det, ja. Faktiskt. Mm. Jo, fan alltså. Jag tror inte det går riktigt att föreställa sig. Det är jävla genomrötet. Och västs vapen då som var förmodade för att hamna då i Ukraina blev alltså sålda då på svarta marknaden till Hamas. Alltså. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Hyfsat så. Det är nästan som det är gjort för att det ska exponeras en jävla massa saker där. Ja. Och... Det är som man börjar misstänka att det blir en händelse lika veckor. Ja, men som sagt det är många ändå som är kvar i det här med att det är länder det här. Och länders befolkningar på något vis också. Och politiker. Alltså som att den djupa staten inte existerar där som en faktor som är av avgörande betydelse. Det är konstigt. Alltså räknar man inte med att det finns en djup stat i sin betraktelse om världen så kommer man att skeva i sin förståelse av varför det är som det är. That's it. Ja. Antingen finns den djupa staten eller så finns den inte. Antingen finns det de här företagsintressena. Mm. Alltså antingen styr ekonomipolitik, antingen är det företag som är banker som kontrollerar ekonomin. Som... Ja. Jo, men anledningen då till att de här, som jag tog upp tidigare, att de kanske kör en filmisk version av det här. Så. Det är om man tittar på det här till exempel med den här skickade och den här Strike Force då. Men ja, nej, nu visar det sig då att den är ju redan där, den har redan varit där. Alltså, det är bara fråga att flytta den marginellt liksom, och förmodligen inte alls i princip. Alltså, för det är ju avlysning. Alltså, man kan inte åka med den där utan du måste ju kolla den, av. Liksom. Den gömmer man inte ens på ett stort världshav. Nej, men den gör ju inte det. Alltså. Inte ens om du målar den blå.
Nej. Så det vet när det här liksom upppumpningen som sker nu då. Mm. Jaha. Det här ger ju liksom intrycket att nu jävlar finns det man och mor och morske män här va och kinetiska militära resurser en massa alltså. Nu kan utdelas våld och död i ofantlig form liksom. Mm. Mm. Och så sen fan det är klart ett sånt folk kan göra det. Ja, så länge inte någon får skjuta bort skiten så. Nej. Men så länge det är funktionellt och operativt så kan det sprida en jävla massa. Jo, men det kan det säkert göra så. Eller det kan det göra. Men poängen med det här det är ju att men varför går medierna just i det här mönstret vi nyss beskrev då? De följer ju liksom på. De kommer ju inte ut och säger det händer inga skada. Det finns inga döda. Ja, alltså, du sa själv då för många månader sedan där. Var i alla filmerna? Ja, visst är man. Ja. Informationsåldern, vad fan är alla grejer? Jag kopplar lite på det också idag. Det där med, men nu kan de ju filma varje centimeter. Ja. Uppifrån. Ja. Mm. Och sen, det är ju också lite konstigt. Har inte media räknat ut igen att de här jävla badankerna är lite sådär? Utagerade så att säga. Ja. Ingen i media har kommit på det. Nej. Inte ens våra militära experter som får springa runt och gilla i media dagarna ända har kommit på detta tydligen. Mm. Jättekonstigt. Ja. Mm. Konstigt alltså. Och israelerna har skickat 80% av sin nya artilleriammunition som de beställde i somras. Den har skickat till Ukraina. Till Ukraina. Ja. Mm. Och, nu har och då passar Hamas på. Ja. Och sen hela det här kittet. Jag menar Mossad sägs för vara inte en av de sämsta underrättelsetjänsterna i världen. Så lyder väl den officiella. Ja, men precis. Ja. Alltså, det är liksom, det är legenden. Ja, det är legenden. De är grymma och de kan sådana här krava eller vad fan det heter. Kravmagar. Ja, de är helt jävla enorma. Ja. Och Hamas liksom gör vad de gör här nu utan det gissar man det. Nej. Ursäkta. Mm. Och sen när man konstaterar det så tänker man, nu ska vi se här, vad fan så Bibi? Ja, det fanns bara djupa staten där nere. Vad kan Hamas vara för något i så fall? Jag har ingen aning. Om det bara finns djupa staten där nere. En blyg viol kanske? Ja. Kanske det är kanske. Färdig för plockning. Ja, jag vet inte. Ja. Men. Det är i alla fall lite mer intressant det här än klimat. Jo, men om man säger så här. Israel har beställt 10 000 155 mm artillerigranater genom ett kontrakt på $60 miljoner med Elbit Systems mitt i spänningarna vid landets norra gräns alltså. Och Men som så. Sagt. Mm. Ja. Så det blev. Jo, men alltså, vad behöver man göra? Man behöver publicera de här uppgifterna om inte gör dem mer. Ja. Nej, men lite, ja visst. Ja. Behöver inte bära. Ja, men skicka några lådor då för fan. Ja. Visst. Vad det moderna kriget, nu ska vi se, 80% av det i alla fall är. Ja, det är inte artillerigranater i alla fall. Nej, det är inte granater, det är inte 80%. Så är det. Hur många miljoner de än gör och smäller så är det inte 80%. Nej. Faktiskt. Vi får se. Ja. Nej, det är lite udda kanske. Ja. Jag ser ju Biden hanterar det här nu i Israel. Och reklamen hör sig, men de här slogan-grejerna kom ju, president Trump always stood with Israel and Biden abandons them. Ja, det var ju konstigt. Det kan ju bli optik av det här som heter duga, det vet man inte. Undrar om det är planerat för det. Svårt så här. För det spelar egentligen ingen roll, för det är militärer inblandade och de är lika onda som vapen. Ja, men jag vet inte, jag litar inte på att det där är skrivet. Nej, jag hoppas verkligen inte det, för då är det fan... Med full, då är det inte bra alltså. Nej, då är det verkligen inte bra.
Och vi, och då, vi, då, då vi, får man ju vända på det och säga så här då. Då får man ju vara jävligt tacksam att det finns militärer i alla fall då. Ja, ja. Så, faktiskt. Så kan de i alla fall ta koll på varandra. Eller är det så att man har tänkt sig själv att ge sig ut och ge sig på militären på något vis? Det kanske inte blir så bra, va? Nej, det kan bli lite tjurigt. Ja. Faktiskt. Jaha, och Marcus Wallenberg har varit och besökt Trudelutten. Mm. Ja, vad fan ska man säga? Man kan säga så här att Marcus Wallenberg säger vidare att vi måste acceptera en helt ny världsordning. Mm. Det säger han. Mm. Faktiskt. Och det kommer samtidigt. Nej, men är inte det fast... liksom, är inte det vi måste, det är väl imperativt då ändå alltså. Tycker jag, va? Ja. Tycker så jag. Då är det väl så här, en ny världsordning, alltså det vill säga inte den gamla. Nej, och med det sagt också, då måste Marcus ha känt till att det fanns en gammal och vetat lite hur den fungerar. Det känns ju som att det ligger också med i paketet då, så att säga. Det är ett implicit ingångsvärde, skulle jag vilja påstå. Mm. Men eftersom vi bor i ett land med plankton så är det bäst att förklara ordentligt. Dock inte våra kära lyssnare, är klart. Nej, de har blommat och faktiskt slutat med den här typen av grejer. Men samtidigt så är det ju så här alltså att det, ja, tillfället gör ju tjuven, alltså när tar man något till sig alltså. Mm. Och är det så att man aldrig har ställt sig inför möjligheten att väga in nya aspekter eller perspektiv eller i den här ekvationen, ja, då kan man ju så att säga inte gärna lastas för att befinna sig någon annanstans än där man är, va? Så blir det, absolut. Så är det ju. Ja, och USA är då i ett tillstånd av politisk kaos då, hävdar man, och jag vet inte vad man egentligen ska säga. Nu är det ju inte, det ser ju ut som ett kaos, men det är det ju inte. Troligtvis inte. Troligtvis har det aldrig varit så välplanerat som det är. Nej, men ungefär så alltså. Man kan ju säga så här att valet 2020 var, ja, vad man nu i alla fall måste bedöma som det garanterat mest säkra val som någonsin har genomförts i USA. Det kommer nog visa sig att det är så. Mm. Vi glömmer inte vad hon har på så. Nej. Och engelsk frukost-tv. Mm. Så är det bara liksom. Ja. Och då kommer alltså Lindsey Graham in i bilden här. Precis som han klart ska. Han, ja. Ja, det är inte så mycket att be för. Men krigsstök han ska vara. Ja. Ja. Om USA, höll jag på att säga, om Hezbollah och attackerar Israel, då kommer USA gå i krig med Iran. Och jag vågar påstå att jag tror kommunikationen mellan Hassan Nasrallah och Lindsey Graham är helt annan än vad många människor föreställer sig. Jag tror de flesta människor föreställer sig att det finns någon, men det är ju ja. Det. Ja. Senator Lindsey Graham gjorde ett uttalande på Fox News. Han sa att Amerika står med sina allierade i Mellanöstern. Jag kommer att berätta för Iran att om Hezbollah attackerar Israel så kommer vi för att ge oss på er iranier. Vi kommer att samordna USAs och Israels ansträngningar för att ta Iran ur oljebranschen genom att förstöra dess oljeraffinaderier. Iran har 4 stora oljeraffinaderier. Det är våra mål. Om Hezbollah attackerar Israel kommer jag att få Iran till att betala ett högt pris. Alltså. Och nej, men man kan väl säga så här att är det inte märkligt att den amerikanska militären låter honom hållas som senator i sådana utrikespolitiska utspel? Ja, och springa runt och säga liksom att varför säger inte här är målen vi tänker ta om ni inte skjuter er. Och hade jag varit militär så hade jag sagt, håll käften. Ja. Hade jag sagt som militär. Ja, men så. Ja, det hade jag. Eller hur? Ja. Det där är ju jättekonstigt. Nej. Nej, det är inte det. Nej, det är inte det.
Faktiskt. Ja. Vi ska grilla alla iranska barns hundvalpar och så kan han lägga till också för säkerhets skull. Men det... Och strypa deras katter. Ja, ja. Precis alltså. Ja, ja. Mm. Jävla. Det eskalerar precis som den djupa staten ville. Exakt tvärtom skulle jag säga att det gör. Ja, faktiskt. Jag tror inte djupa staten är det minsta begeistrade över utvecklingen i Mellanöstern just nu. De tycker det är djupt tråkigt. Ja. Faktiskt, det var ju omisvänkt. Ja. Och israeliska tjänstemän har bett USA om hjälp med att återförsörja interceptormetil till Iron Dome-systemet alltså. Och det där var ju redan tidigt känt som kanske inte något sådär supereffektivt skyddssystem sådär. Och det var ju många som hävdade att det var ett rent falsarium alltså. Och, ja, men hur som helst... Det är de mer ord än faktiskt materiell bakom. Ja, Hamas fruktansvärda raketer då, vad de nu hade för någon bröt igenom... Men de har inga granatkastare, va? Fortfarande inte. Bröt igenom Iron Dome och träffade Ashkelon alltså. Och ja, jag vet inte fan vad man ska säga det. Man kan säga så här, nu gäller det fan att inte rusa med känslorna och nu, hålla sig kall precis, och studera informationen alltså. Som kommer. Ja, och tänka det, efter. Och det gäller hela den här veckan, helt säkert. Ja, exakt. Ja, det gäller inte bara till på tisdag imorgon alltså. Nej, gäller onsdag med. Berges veckan ut alltså. Ja, fredagar kan man slappna av lite vid 5 på eftermiddag. Ja, då vet man ju att det kommer skit. Då brukar det lugna ner sig. Ja. Ja. Mm. Och spänningarna mellan USA och Kina kombinerat med omfattande investeringar och som energiomställningen alltså det här till grön energi då kräver representera en helt ny världsordning för näringsliv och politiker att anpassa sig till, säger Marcus Wallenberg i en intervju med Bloomberg. Ja, tänk att han liksom kliver upp där nu och visar sig. Och tänk att han hälsar på Trude Lutten. Alla olämpliga grejer, ja. Ja, lite grann. Så han nazisthyllaren där borta. Ja. Och du på tal om det. Aha. Den känner ju alla till det här. Men de har hittat ytterligare någon nazist i Kanada från Ukraina som hade fått något pris på 80- eller 90-talet eller någonting. Jaha. Jag ångrar dem nu också. Jaha. Det men kan finnas några stycken. Ja. Mm. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja, jättemärkligt. Mm. Ja. Och heter hon Freeman heter hon där borta. Ja. Ja, hon har ju dem. Heter Victoria Freeman va? Eller Cynthia Freeman? Ja, jag vet inte. Hon är inte klok i alla fall. Så. Nej, men så kan man faktiskt uttrycka det. Bara hon är fan inte klok. Ja. Kanada är vad det är. Ja, det är ju det. Typ alltså. Rätt det upp och ner. Det kan man bara. Säga. Ja. Och, ja. Och det är inte det enda. Nej, det är ju inte det alltså. Och som sagt, vad har man inte djupa ståten med som en faktor i sin beräkning av... Man ser i omvärlden, ja men då... Ja, då blir det lite tokigt alltså. Ja, alltså slutsumman blir knas vända jävla gång. Det bara är så. Ja, faktiskt. Det är helt uppenbart att det blir tokigt helt enkelt. Ja, och men det finns ju de som tycker att man ska inte prata om djupa staten för då blir bara krångligare för folk att förstå. Jag har väldigt svårt att förstå det eftersom jag kör samma princip som du. Vi har en helhet. Den är för stor för att förstå. Vi måste dela upp den i delar. Mm. Ja. Och djupa staten är en inte oväsentlig del av det. Nej. Så när man säger att man pratar inte om djupa staten för det är svårt för folk att förstå då. Okay. Då är vi där igen liksom. Är det verkligen på riktigt så här, det, här, eller? Det här är konstigt. CNN säger så här när de inte tjatar om de här hangar
fartygsstridsgrupperna då, och allting och alla hemskheter och alla döda och trallar. Den ryska presidenten Vladimir Putins plan att skapa motsättningar bland NATO-allierade under militära operationer i Ukraina har börjat få effekt, detta rapporterade CNN alltså. Så det var hans plan alltså? Ja, den ryska ledaren räknar med att alliansen kollapsar under utmattningsstriderna. Situationen de senaste veckorna visar att Putins plan kan ta fart alltså. Ja. Har Putin ringt till CNN och berättat då att den här planen har, eller har de... Nej, jag vet inte. I materialet påminner amerikanska journalisten om den ryske ledarens förutsägelse vid plenarsessionen i Valdai. Då sa Vladimir Putin att utan militär hjälp från väst skulle Ukraina hålla i en vecka. Det var generöst en hel vecka. Ja, den ryska presidenten satsar inte bara på meningsskiljaktigheter mellan västländer utan även på politisk instabilitet i själva Washington, anser artikelförfattaren. Ja, och de senaste dagarnas händelser visar att Putins plan kan ta fart, avslutar journalisten. Jag undrar om artikelförfattaren är medveten om att systemet är skuldmättat. Jag tror Putin är medveten om det. Det tror jag också faktiskt. Mm. Jag är inte riktigt säker på att journalisten heter det. Nej, kanske inte. Faktiskt. Men vet journalisten kanske inte ens har en uppfattning om djupstat? Ja. Tekniksäkerhetsforum.se, snart är hela jordens satellitövervakad ner på decimeternivå. Kan du snart tänka dig alltså? Ja, det har varit länge. Ja, faktiskt. Det är konstigt alltså. Men nu börjar de tala om att det faktiskt är så. Mm. Lånen blir en börda i USA. Megakonkurserna tar fart här nu. Va? Är lånen är det en börda av att skuldsatt? Det är det. Jag vet inte. Skuldbörda säger man. Så det kanske betyder det. Det tror jag inte. Det är bara en ren slump att det är det ordet som används. Det är egentligen, ja. Jag tror det är en tillgång faktiskt. Ja, det verkar ju så också. Ja. Så vi kan inte det. Vara säkra på. Men du, alltså, vi sitter ju så där till alltså. När det gäller hur långt vi hinner. Vi kan ju inte sitta och prata om dina äventyr med algerna liksom. Eller planktonerna. Nej, liksom. Fan, det gör inte. Helvete, alltså. Nu ska vi vara snälla om det hela tiden här också. Ja. Men formathistoria har släppt ett nytt avsnitt om Beowulf. Det var ja, det såg jag. Alltid sevärt. Ja, har du sett den? Ja. Kolla på den. Kan du ge en liten resumé? Ja, alltså Beowulf-kvädet då är ju en engelsk saga från 500-600-talet, och där har vi ju hämtat mycket av. Under nationalromantikens dagar så tog de mycket där om att där skapade Sverige. Det ska handla om götar och sviar som slåss, och det ska vara imperiebyggare då. Jaha. Ja, men liksom det är ingenting i historien som påstår att det är det, utan de snog andra kärningar och grejer och håller på och bråkar om det. Och sen, det är inget om imperier. Utan han hävdar ju då att Sveriges uppgång står nog snarare att söka i det här med handel. Handel, ja, precis. Alltså, han är klockren. Ja. Jag tycker det är otroliga bra program man har gjort. Alltså. 613-193 är alltså en Q-post då. Precis som det du sa. Det var det alltså. Ja. Okay. Ja, det var ett konstigt nummer, men det, ja. We are saving Israel for last. Ja, jag vet inte. Som sagt, nu är vi på Israel och jag tror inte det är fel. Men jag tror man kan, det ligger nog kanske en botten till i det, just det här med Israel och Jakob. Ja, Daniel Sachs, som menar att Nathan Schacher skriver i Dagens Nyheter däremot, och det här anfallet kom 50 år på dagen efter att Syrien och Egypten överrumplade Israel i oktober 73. Det är dessutom Vladimir Putins födelsedag. Dessutom. Och du, vet du, på tal om Vladimir Putins födelsedag, vet du vad det stod på Aftonbladet? Nej. Eller i Aftonbladet. Att Vladimir älskar när folk dör på hans födelsedag. Man tror fan inte det är sant någonstans alltså. Ja. Det är helt otroligt. Ja, men det måste nästan till och med en svensk genomskådas. Man tycker det. Är det inte lite dumt att skriva sådär? Nej, samtidigt du har ju ändå en befolkning som är övertygad om att herr Putin har väldigt kalla ögon. Ja, onda ögon.
Nej, Kalle. Jaha. Det var Maggot som sa honom var Kalle. Ja. Kalle var bra. Ja, ja. Så jag utsett. Ja, de här scenerna med Hamas segerbulletiner från israeliska byar och hem och lynchade soldater är ödesdigra för Israels avskräckningsförmåga. Det här är priset vi betalar för vår regerings oförnuft. I 8 månader har de ägnat all kraft åt att krossa demokratin och splittra nationen. Ja. Ja, det var ju det med demokrati och Israel. Ja. Ja. Ja, jag vet inte. Det är fan speciellt alltså. Så jävla speciellt nu. Och det kommer fortsätta så här året ut. Ja, jävligt. Faktiskt. Ja. Och nytt vittne trädde fram om Olle Höglund efter 40 år. När den här utredningen i Sundsvall naturligtvis så visade det sig då. Nu, men det ser ut som att polisen har hållit färgen för varandra och det är en bra skock med poliser också. Om att de mördade den här Olle Höglund. Det har hyfsat jävla lång tid. Ja, och han, det här vittnet skriver fram nu. Han är alltså rädd för dem. Han har ju varit och vaktat han ordentligt och... Han vet att de är poliser. Alltså, så. Han vågar liksom inte säga någonting. Kan man ju förstå. Ja. Ja, ja. Jag förstår. Jag skulle säga att enda möjligheten till att det här kan inträffa är att han har fått någonting bakom ryggen. Som står bakom honom. Mm. Ja, ja. Det skulle jag. Säga. Ja, ja, vi. Antingen det eller det är ju inte så att när man upptäcker att hela polisstationen håller ihop att man går till polisen och anmäler det här. Nej. Det händer ju inte. Inte om man har något som helst jävla vett i huvudet. Då gör man ju inte det. Då verkar ju dumt att gå till dem. Då får man ta någon annanstans. Men det vet man ju inte hur mycket det här sitter ihop. Är det alla poliser kanske i hela Sverige? Ja, det vet man ju inte då. Man förväntar sig inte då normalt sett att det var den gängs verksamhet som polisen bedriver. Det tänker man sig ju inte. Nej. Nej, de flesta gör inte det. Absolut inte. Nej. Mm. Men här är ju någonting, här är en intressant iakttag. Det sägs att polisen, de är till för att göra oss trygga och sådär. Och trygghet samtidigt. Mm. Finns det en enda människa i hela världen som någonsin har blivit invinkad i en trafikkontroll och känt liksom att åh fan vad trygg jag känner mig nu? Nej. Ja, det är. Aldrig någonsin har det. Nej. Så. Nej, den allmänna uppfattningen det är ju att de ska jävlas. Mm. Yeah. De är ju, de alltså deras förtroende ingivande. Det är så obefintligt och så borta. Hur kommer det sig att man inte har så att säga lagt sig vinn om att skapa förtroende hos allmänheten? Mm. Hade inte alltså, det varit riktigt jävla bra så. Ja, rent kommunikationsmässigt. Allt annat bygger på förtroende. Ja, och det handlar om kommunikation. Helt jävla bara så alltså. Mm. Vad kommunicerar man för signaler? Vilken värdeladdning, vilka signalvärden alltså är det som kommuniceras? Vad är syftet med de här? I vissa lägen ska man kommunicera vissa saker. Akta, gå undan, stå still, var lugn, ligg, alltså vad det nu är alltså. Och varför är inte situationen en sån så att de flesta människor upplever stort förtroende när de kommunicerar med en polis? Bra fråga. Jävligt bra. Varför har man låtit det gå så? Det borde vara så. Det borde absolut vara så. Mm. Men det är inte så. Nej, det är inte så. Jag menar, vore det någon sak i alla fall men som en polis borde vara bra på så är det just den kommunikationen. Ja. Är den bara tillräckligt bra på det, ja, då behövs det inga andra medel. Då räcker det. Och att det inte är på det sättet, kan det ha någonting med att göra, tror du, att ja, en polis och en befolkning som är överens om en problemformulering, det är ju lite dumt för de som sitter vid maktens gryta. Ja, men det kan man väl säga. Det kan ha någonting med det här att göra. Och det kanske är just det som är själva poängen i det här. Är det jättelämpligt då
att ha en politisk polis? Nej. Nej, det är inte det. Det blev helt olämpligt. Och jag har sagt det förr, jag kan säga det igen. Alltså, det blir inga större förändringar förrän den dagen när motorcykelklubbar och poliser står och pekar gemensamt mot bankerna. Det betyder inte att de här hojklubbarna och snutarna behöver älska varandra, men de måste fan vara överens om vilken gemensam fiende de har. Det hade underlättat för de bägge två, och det är helt jävla garanterat säkert. Ja. Ja, Jenny Norberg har fått den otacksamma uppgiften i alla fall att tala om demokratins nedmontering. Vi har 5:20 på oss och den här är alldeles för lång. Och ja, jag vet inte. Jag tog två verser ur Jenny av Lasse Berghagen där och inledde med alltså. Ja, Jenny vill drömma sig tillbaka, det här blir lite tråkigt alltså. Och vad spelar det för roll, en upphetsad konflikt inom republikanerna spelar all roll, som man sa på kriminalunderrättelsetjänsten i ett annat sammanhang. En halol. Ja, precis alltså. Och ja, en lektion i hur demokratis nedmonteras. Och, ja. Vad ska man säga? Alltså, för att demokrati ska kunna monteras ner så måste den finnas. För. Ja, precis. Kanske det är en bra grej. Vi underlättar ju. Ja. Och vad blir konsekvenserna för Europa och de här vapenleveranserna till ett krig som utkämpas av Ukraina mot Ryssland? Det är stopp nu helt enkelt, ja. Och det där är ju lite konstigt alltså. Och beslutet i alla fall är lite speciellt alltså i den här. Och ja, vad är egentligen målet för de här som skapar det här kaos och vem vinner på det här? Det amerikanska politiska systemet skapades för att inte en kung skulle kunna dominera och bestämma allt. Eller kanske en djup stat, jag vet inte. Men ju sämre systemet med folkvalda ledare fungerar, desto mer lockande blir ju tanken på att någon som skulle kunna komma in och ta i med hårdhandskarna och få något gjort. Alltså mindre tjafs och mer action alltså. Äntligen. Har ni hört den förut kanske? Statsvetenskap 101. Om hur demokrati monteras ner och grusas sönder när en stark ledare till slut tar över. Och tänka sig, det finns faktiskt en kandidat redan nu som är beredd att kliva in i den rollen, som har förebilder på andra ställen i världen. Han har planerat att ställa upp i presidentvalet nästa år, och han är faktiskt god vän med Matt Gaetz som har ställt till det här, och han har redan nu garanterat att om han får flytta tillbaka in i Vita huset så blir det inte lika mesigt som sist, utan det blir något helt annat den här gången. Stackars Jenny. Ja, stackars Jenny. Ja. Stackars Jenny. Ja, det är jättekonstigt alltså. Ja, så det blev där borta. Ja. Undrar om det blir något mer. Ja, det vet inte jag. Jo. Men du, det var ju roligt det där alltså med den här frivilligorganisationerna, försvarsutbildarna. Ja, en militär skandal nystas nu upp i Ystad. Militärfordon har försvunnit och kan olagligt ha fört. De har sålt de här. Det är som värsta. Nej, de sålde ingenting. De går bort. Olaglig export av krigsmateriel. Och det var ju bara någon vecka sedan som, när det stod att försvarsmakten tog avstånd från det. Och då ville jag påstå så här. Det där händer inte utan att åtminstone någon har väl kvitterat ut de här jävla bilarna. Och det finns några sådana här grejer alltså. Det måste ju finnas ett straffansvar någonstans i den här kedjan. Ja. Men det är naturligtvis så att de här militärerna, de är ungefär som de där poliserna. I den meningen, de är väl liksom... Korandan är stark, så kan ja, vi säga. Ja, så kan vi säga, ja, precis. Inte nödvändigtvis bra, men stark. Nej, det är inte alldeles säkert att det är samhällsnyttans fromma som eftersträvats. Nej. Ja, jag vet inte. Det är tokigt som fan i alla fall. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Jag kan säga att jag är som vanligt bra jävla pisse nu. Ja, med en och tjän kvar. Nej, men vi kan ju hålla på så här. Nu är det oöverskådliga mängder med
delningar och sådär. Så att det, ja. Ja. Så. Jag tänkte jag skulle tjuvskrolla lite och se som åtminstone... Men nej. Nej, alltså jag är inne på söndagen än så länge. Ja, jag är faktiskt inte längre heller alltså. Jag var en professor i ekonomi som hjälper människor till nationalekonomi kan bidra till att människor... Ja, på handelshistorien dessutom. Inte med tillväxtkrav som blev det skuldmättnad. Nej, men alltså... Det är skitsvårt. Jag skriver så här, nationalekonomerna är helt överens om att tillväxtkrav och skuldmättnad inte hjälper till. Ja. Eftersom det inte finns tydligen. Ja. Det... Med det, Conny. Mm. Allvarligt talat, vi blir sittande här till nästa vecka. Ja. Alltså, så. Allvarligt talat så tycker jag vi tackar allihop så himla mycket. Det tycker jag också. Det tycker jag också. Och sen tar vi en rök och går och pissa. Inte nödvändigtvis i den ordningen. Okej. Kära ni, det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och vi tackar för dagens lilla session. Och vi återkommer senast onsdag. Mm. Piglördagen alltså. Mm. Då önskar vi er där med en trevlig måndagkväll. Så hörs vi senast onsdag. Tjingeling. Absolut. Ha det.